Jag har varit mycket på Gotland när jag var yngre med min familj, så att jag har koll på ön ganska mycket. Och sen så kände jag att, eller det var en chans att komma hit. Jag har varit van att ta ledarrollen i olika grupper. När jag spelade fotboll när jag var ung och så i kompisgäng och så. Och så har jag velat jobba med som ledare. Men inte riktigt veta hur eller vad. Så då så kom jag in på den här utbildningen när jag sökte på nätet och så kände jag att det här var rätt. Den här fina balansen mellan det tekniska och det här lite mjukare delarna, just det här ledarskapet, gruppdynamiken och att du kan sy ihop det ganska fint med kvalitet och lite matematik men inte på jätteavancerad nivå. Det har väl också med det här lilla campuset att göra. Att vi blir som en liten familj här på Gotland som umgås både i skolan och hemma på fritiden. Vi lär känna varandra på ett personligt plan som också gynnar din egen personliga utveckling på ett sätt som jag tycker att jag inte har upplevt förut. Så jag tycker själv att jag har vuxit väldigt mycket som person tillsammans med mina klasskompisar. Att plugga här på campus är väldigt kul tycker jag. Vi får många möjligheter att träffa organisationer utanför och just på ön så att vi får många kontakter. Samtidigt som de tar in många gästföreläsare både från fastlandet och från här. Så att vi får liksom en blick i hur det är att jobba ute i verkliga livet samtidigt som vi får lära oss det teoretiska i skolbänken. Speciellt närheten till havet, det tycker jag är väldigt mäktigt. Och nästan som en lyx att kunna gå ner till havet varje lunch. Jag tycker att allting är så nära här, att man kan cykla och gå till i princip allting. Tycker jag är en stor fördel. Och också närheten till lärarna som finns här på Campus Gotland. Tycker jag känns jättebra och väldigt utmärkande för Campus Gotland. Det är bättre än vad man kan tro att bo på en ö. Och det går att ta sig över om det skulle vara så att man längtar hem eller så. Så det är inte omöjligt att ta sig över havet, utan det är bara att göra. Åt båda hållen.